Men en skylt har stört mig sedan hela mitt liv och det är den här skylten. I förra video så pratade vi om vad Steam Machine är och hur Steam OS fungerar. Nu går vi in i den tredje och sista produkt som de har släppt ut som hårdvaran, Steam Controllers. Anledningen varför jag väljer att prata detta i en egen video är att detta controller kör inte bara i Steam Machine, utan i alla PC-datorer som kör Steam-programmet. Steam Controllers skaffar man samtidigt när man köper Steam Machine. Du kan även beställa den i Steam som någon gång går ut med ett erbjudande. Eller så kan du köpa den i den närmaste GameStop-butiken. Jag har någon gång sett den hänga i hyllan, men inte hela tiden, så ni får hålla ögonen öppna om det finns där. Till det så får du kontrollen själv, en trådlös USB-sticka eftersom kontrollen körs inte i Bluetooth, en micro-USB-sladd och en micro-USB-konverter till USB. Den används för att förlänga sladden från datorn så att du kan lätt komma åt USB-porten som du vill stoppa in eller dra ut USB-stickan om du vill flytta den till vilken dator som helst. Och du kan även använda andra USB-produkter också. Nu till kontrollen. Du har den traditionella analogstyrspak, ABXU-knappar, start, select, hängknappen om du vill komma hem till Steam-menyer till spelet, 2 axelknappar, 2 avtryckaren och nytt för alla kontroller, 2 grepppedaler så att du har extra knappar när du spelar så att du inte vill lämna tummen från att styra. I koncepten på den första versionen hade de tänkt ha en LCD-touchskärm för att ha mer funktioner till spelet. Men den strök över den idén för det blev komplicerat med tekniken. Pedalen är också en batterilock som tar 2 AA-batterier. Och du kan ju använda micro-USB-sladd om du känner sig bättre att spela med det. Och i beskrivningen ser vi att kontrollen är alltså byggt upp i USA. Så inga deprimerade kineser här. Men det viktigaste av alla knappar på kontrollen är de 2 runda touchplattor. Vad är det? Det ska jag berätta för er med en fråga. Vad är det som alla PC-spelare brukar alltid använda för kontroll för att spela? Tangentbord och mus. Och det är vad de har skapat. De använder touchplattor som en datamus eftersom alla FPS-spel använder mus för att styra spelare. Och det är vad som gör kontrollen mer speciell. Den kan användas som att du spelar med tangentbord och mus i kontrollen. Och då frågar ni, varför är det så? För det finns ju vissa spel som gör till PC inte stödjer kontrollen, men det går att spela med tangentbord och mus. Men tack vare Steam så har de i deras system gjort att de kan lura in spelet så att kontrollen du spelar är tangentbord och mus. Och det är ett stort steg. Och touchplattan är bra för tummen eftersom du kan styra fritt i spelet än den vanliga kontrollen där man bara trycker för att flytta. I Steam så har de även lagt in en funktion där du kan konfigurera din kontroll hur du vill spela och du kan även lägga in en kommand från tangentbordet. Och när du har konfigurerat klart är det bara att testa fram och börja spela. Detta kan ta tid för att konfigurera kontrollen, men de har lagt till lite kontrollmallar om du tycker behöver grund först innan du konfigurerar lite. Om spelet stödjer kontrollen behöver du inte konfigurera. Då kan du använda den som en vanlig kontroll, alltså som en Xbox-kontroll. För touchplattan kör de som den högra analoga spak och de har 2 alternativ som är att du kör antingen som en spak eller emulerar som en mus. Men du kan ändå konfigurera knappar som passar dig bäst. Hur känns det med touchplattor? Låt mig säga så här. Jag tycker inte om den vänstra plattan som ersätter plusnavigering. För jag tycker att det är svårt att styra och så känns den inte bra. Den högra tycker jag är okej och styrs bra. Men när det gäller FPS-spel så är det svårt att sikta eftersom att man har inte den snabbheten på tummen. Men det löste sig med gyroskop som de har lagt till i kontrollen och att den sätts på när du vidrör högra plattan. Och jag tycker det fungerar riktigt bra. Du kan ta upp en on-screen tangentbord genom att hålla in hem och select.
Eller när du klickar på en textruta och så skriver du med touchplattor. Det går lite snabbare än att navigera för att skriva. En annan sak som kontrollen har är HD-skak. Och de används bara när du trycker på någon av knappar. Men mest använder de i plattorna för att få en känsla över när du drar på någonting. Och även när du ska skriva med så skakar den om du flyttar till nästa bokstav. Du kan även konfigurera hur hög den ska skaka. Men problemet med det är att när du använder den på touchplattor så låter den från kontrollen. Och det beror på hur hög HD-skak du har igång. Så nu fick ni veta om kontrollen. Då sätter vi igång den och så tar vi några spel och berättar hur kontrollen fungerar. Och vi börjar först som vanligt med Half-Life 2. Här har jag använt kontrollen som tangentbord och mus. Och det fungerar rätt bra även om man siktar både med plattan och gyroskop. Sen har jag också konfigurerat den vänstra plattan, där om jag vidrör den så kommer det upp en meny på skärmen. Och då kan jag byta vapen snabbare. En annan spel som jag också har använt som tangentbord och mus, och det är Amnesia. Tack vare den högra touchplattan så kan jag vidröra föremålet fritt när jag öppnar dörrar eller drar på spaken. Några konfigureringar som jag har gjort är att när jag trycker på pedaler så kan jag kika från sidan. Och att när jag ska rotera föremålet så använder jag den vänstra touchplattan. Det gör kontrollen mer fritt att spela. Näst på tur är Portal 2. Detta spel är mer optimerat till Steam Controller. Alltså att det inte körs som Xbox 360 eller något annat. I det här spelet så har de gjort gyroskop mer känsligare. Det vill säga att den styrs snabbare. Och då kan man förstå att vi ska kunna sikta bättre på väggar när vi skjuter ut portaler. Jag har inte spelat in den bästa bilden där jag kör kontrollen. Men jag lovar er, det känns bra. Sen har vi Screen Sheet. Optimera med Steam Control, inte mycket att säga, spelas bra. I Outlast så har jag gjort kontrollen lite annorlunda. Alla knappar används som en vanlig Xbox-kontroll, förutom den högra touchplattan och gyroskop, där det används av datamus. Och det fungerar rätt bra, men du måste spendera mer tid på styrningen för någon gång kan det hända att det kan hacka. Och så kan det någon gång hända att på skärmen så visas ju knappar olika sätt. Någon gång med kontrollen och någon gång med tangentbordskommand. I Tomb Raider så använder jag 100% Xbox-kontroll. Spelar rätt bra med knappar och att det styrs bra med kamera i den högra touchplatta. Att sikta är ju okej, men det gör inte så mycket för spelet har ju nämligen en autosikte. De spel som använder som vanlig kontroll, men jag har inte mycket att berätta om det. Och det är Limbo och Mighty Number 9. De spelarna används inte av touchplattor och då kan jag inte klaga över den. Men ett spel som jag kan klaga på kontrollen är Super Meat Boy. I detta spel känns det ännu bättre att spela med navigeringsknappen. Men att Steam-kontrollen inte har den och använder den vänstra som touchplatta så känns det sämre att spela detta. Det känns som att jag inte har någon kontroll med Meat Boy och därför går det inte att styra honom. Jag kan använda styrspaken men det känns inte så bra. Så för en plattformsspel så är detta kontrollen inte för dig. En annan spel som jag också har problem att spela med Steam-kontroller är Payday 2. Det känns väldigt svårt att spela med den här kontrollen. Har konfigurerat jättemycket i den och har skiftat med kontroll och tangentbord och mus. Det är som att med en vanlig kontroll så fungerar det bra, men för tangentbord och mus så fungerar det bra med att styra. Så låt oss säga att i Payday 2 så är Steam-kontrollen komplicerad. Okej, det här är Nadi Project. Jag har inte så mycket att berätta om det, men varför tar jag upp det här? För i det här spelet så fungerar det bara med tangentbord och mus. De har inte gjort spelet så att den stödjer kontrollen. Men när vi använder Steam och lurar in spelet som att kontrollen är tangentbord och mus så fungerar spelet att spela med kontrollen. Och det är en bevis att det funkar.
Kontroller är också bra för peka- och klicka-spel. Det här är Army Krog, uppföljare till Neverhood. Här har du möjlighet att konfigurera styrspaken för att styra musen och att du klickar med hjälp av knappar. Men också kan du använda plattan för att styra musen. Och då kan du testa genom att spela kontrollen med en hand. Och så avslutningsvis har vi Team Fortress 2. Optimera med Steam Controllers. Och så har jag konfigurerat lite, som till exempel när jag trycker ner på touchplattan så hoppar spelare. Men i början så finns det ju inget att trycka ner för att ropa på sjukvårdare. Men det är enkelt att byta ut några av knapparna som du inte använder mycket. Men det går att spela med kontrollen. Och om du spelat länge med detta så kommer du kunna klå ner många spelare. Så det där var spel som jag körde med kontrollen och jag kan nu avgöra att detta är okej. Det fungerar delvis i vissa spel och den är bra om du spelar first person spel som Half-Life och Team Fortress 2. Men om du spelar en plattformsspel som använder mest det här kan du ha svårt att styra. Och såklart är det ju också svårt att konfigurera kontrollen och spela med touchplattor. Men om du spelar länge kontrollen så kommer du vänja dig. Men konfigurering är inte bara på Steam-kontroll. I senare uppdaterade versionen så kan man använda vilken kontroll som helst. Mest Xbox och PlayStation 4-kontroll. Så om du inte vill ha Steam-kontroll kan du använda vilken kontroll som helst. Allt du behöver göra är att bocka på i inställningen och sen är det bara att konfigurera. Vad jag tycker det borde göra med kontrollen är att släppa ut en ny modell med förbättringar. Så om jag skulle vilja se ett modell 2 av detta så skulle jag vilja se ett mjukare klickningar på touchplattor. För att klickningar är så hårt när man trycker och sen vill jag att de ska isolera ljudet på skakfunktioner så att det inte hörs när man styr på plattan. Sen förbättra styrknappar. Jag vet att den har en touchplatta om man vill använda det för att gå. Men när det finns en styrspak så behövs det inte längre och då blir det ju bättre att byta ut den mot styrknappar och ha bara en touchplattor. Sist men inte minst, eftersom att det är 2018 så måste de dumpa AA-batterien och ersätta laddningsbara batterier istället. Så det där var alla 3 produkter från Steam-hårdvaror som jag har pratat om. För att sammanfatta detta så är det ett okej system. Det här skulle ha varit en riktigt bra speldator, men misslyckades. Steam Machine är som det är, en PC-dator. SteamOS borde ha fungerat med alla spel förutom att det ska fungera på en specifik operativsystem. Och kontrollen är bra, men skulle ha varit bättre. Så detta var den långa recensionen av allt som jag pratat om Steam Machine, SteamOS och Steam Controllers. Och jag vet att den här är ju så lång medan andra recensioner som de har gjort är 5 eller 10 minuter. Men vad de gjorde var ju allt i en. Och den här produkten som jag ser är inte det. Eftersom att de här ligger ju i olika sorters vägar. Men om jag ska rekommendera detta så kan jag säga så här. Du behöver inte Steam Machine för att ha SteamOS. Du behöver inte SteamOS installerat i din dator. Du behöver inte Steam-kontroll för att spela på din Steam Machine. Och du behöver inte Steam Machine för att spela med din Steam-kontroll. Men om du vill experimentera detta speldator som kör Steam-programmet och har som en extra hårddisk för dina spel så är det någonting för dig. Men har du en kraftig dator med det bästa operativsystemet som Windows 10 och att du tycker det är bekväm att spela med tangentbord och mus eller den kontroll som du är bekväm med så kan du hålla kvar med det du har just nu. Det kostar ju ingenting att installera Steam i din PC och så kan du koppla upp på något sätt med HDMI-kabel eller streama med Steam Link. Och då kommer frågan, vad är hela grejen att de släpper ut de här produkter? Det finns ett svar. Att ta med PC-spel till din vardagsrums-TV.